Oavsett vem som vinner ett val i Sverige så tillhör makten Socialdemokraterna. Under de senaste 70 åren har partiet lyckats genomföra en makalös attitydförändring hos svenska folket som säkrar både makten och tillgångarna. Sverige har traditionellt styrts av borgare, men under 1930-talet blev Sverige rött och är idag så rött att enstaka borgerliga mandatperioder inte hotar systemet. Man tog makten genom att hävda att borgarna vill beskatta arbetarna och cementerade makten genom att hävda att det är bra för arbetarna att beskattas och säkrade därmed sin försörjning. På 1930-talet var beskattning ett nödvändigt ont och skatt tog endast ut för att täcka de mest nödvändiga gemensamma utgifterna som rikets styre, militären och vissa gemensamma samhällsfunktioner och arbetslöshetsbekämpning. Gemensamma medel hanterades ytterst varsamt för tanken var att det är den som har tjänat ihop sina pengar som äger bestämmanderätten över hur de ska användas. Att ungefär 10% av dessa pengar betalades i skatt var inget man tog lätt på. För att utöka statsapparaten kunde man peka på att gemensamma medel kunde åstadkomma mycket gott och den successiva resan till dagens skattetryck på ungefär 50% kunde påbörjas. Förutom välfärd började skattepengar gå till media, underhållning, konst och folkbildning. Samtidigt skapades myndigheter som skulle reglera, övervaka och kontrollera medborgarna på löpande band. Försörjningen av den växande statsapparaten är redan säkrad. Det är bra för dig att betala skatt. Utrymmet för privata alternativ försvinner när civilsamhället måste lämna ifrån sig sina pengar. Inga problem, staten instiftar anslag som kan sökas. Den som lär sig vilka buzzwords som gäller idag kan ansöka om pengar från staten för att genomföra ett projekt. Ett system där det finns gratis pengar att hämta utan hänsyn till marknadsmässig gångbarhet kommer att skyddas av personer som vill ha dessa pengar. Idag ser vi hur Energimyndigheten kastar pengar på vem som helst som påstår sig vilja bygga laddstolpar för batteridrivna fordon på landsbygden. Hela kalaset finansieras av personer som jobbar i någon kommersiellt gångbar näring som drar in pengar till systemet, för hittills har vi inte hittat något annat sätt att finansiera den växande staten än just kommersen. Men ett orosmoln har börjat torna upp sig på himlen som sträcker sig över en samhällselit som lyckas säkra gratispengar på andra människors hårda arbete. Andelen personer som vill vara på den närande sidan minskar, vilket innebär att färre ska försörja allt fler. Pengarna som en arbetare drar in ska räcka till mer och mer, vilket gör svenska varor och tjänster dyra. Inte alla företagare väljer att betala sin skatt i Sverige. Inte alla kunder väljer svenska produkter. Men vi kan inte backa. Vi är så vana med att allt går att lösa med skatt, så när samhället vill skära ner på det offentligt finansierade tror människor att man vill avveckla samhället. Om man slopar anslagen som går till folkbildning blir mångas magkänsla att man avlägsnar all folkbildning från samhället. Om man skär ner på anslagen till arbetsförmedlingen kommer inga jobb att förmedlas mellan arbetsgivare och arbetstagare. Tanken att det som inte finansieras med skattemedel inte kan finnas har slagit rot. Skatten kan inte höjas hur mycket som helst, så när pengar behövs skär man gärna på till exempel sjukvården eller skolan. Att skära någon procent på en stor post som skolan frigör massor av pengar, som kan användas till massor av spännande politikerprojekt. Och därmed är cirkeln sluten. Det som motiverade ett skatteuttag från början konkurrerar nu med ett maskineri av intressen av olika anslag som går till allt möjligt, medan kunderna har börjat lyfta blicken för att hitta billigare alternativ. Om samhället ska fungera i långa loppet ska man inte ge bidrag till den film som en myndighet vill se producerad. Man ska ha en skattesats som är tillräckligt låg för att marknaden ska kunna producera biofilm.